nyheter, Peter Nyheter, varsågoda. Tack så mycket. En man har dött vid en explosion i Säve utanför Göteborg, det skriver polisen på sin hemsida. Enligt polisens presstalesperson är det oklart vad orsaken kan vara, men man utgår från att det var en olyckshändelse. Och nationella bombskyddet ska undersöka platsen. Inrikesminister Mikael Damberg säger nu i ett uttalande apropå... Vid en explosion i Säve utanför Göteborg. En man har dött vid en explosion i Säve utanför Göteborg.